Beatles från 69, Here Comes the Sun. Klockan är 12, lokalradion sänder. Lyssna till Radio Jönköping och till vår långsändning som denna onsdag bjuder er länsnyheter och händelsevis. I studion Ola Stina Evenfält och Vivica Grantén. Och den signalen förkunnar att det är dags för länsnyheterna som innehåller följande. Spricka inom TCO i länet. Industritjänstemännen gillar inte att nya ordföranden är aktiv politiker. Nu kan man gå på kurs och lära sig bli bra förälder. Landstinget har startat kurser på flera platser runt om i länet. Köp gamla bryggeritomten och gör industrimuseum, kräver Socialdemokraterna av Nässjö kommun. Nässjö kommun bör alltså köpa den gamla bryggeritomten i centrala Nässjö. Det kräver den socialdemokratiska alternativlistans ledamöter i en motion till kommunfullmäktige. Motionärerna menar att delar av bryggeriet ska göras till industrimuseum eftersom det rör sig om stans äldsta industribebyggelse. Dessutom kan bryggeritomten och husen också användas för en mindre bryggeriverksamhet och som fritidslokaler. I en annan motion till Nässjö fullmäktige kräver VPK att kommunen i god tid före skolavslutningarna ordnar fram mesta möjliga antal jobb åt skolungdomar som annars riskerar att bli arbetslösa.